Är den på nu? Jag vet inte. Jo, det lyser det. Det lyser det. Hej, hej. Vet ni, idag är vi så himla leksugna. Ja. Alltså, vi har inte lekt på hela dagen. Och det har varit så tråkigt. Och vi har bara suttit och väntat på att Vaktis och Svartskägg ska hitta på någonting till oss. Ja, men medan vi satt där och väntade så kom vi ju ändå på lite roliga saker man kan faktiskt leka nu när det är sommar. Ja, du är påhittig du. Jag gillar till exempel bara plocka upp en sten till exempel, kasta och så kan man hoppa hage. Ni vet när man hoppar så här. Just det. Och sen så rockade jag ju faktiskt lite rockring gjorde jag ju när jag satt där och väntade. Ja. Och när jag är ensam och väntar på att de här tjejerna ska komma, då brukar jag lägga patiens faktiskt. Jag tycker väldigt mycket om att göra skattjakt. Om ni ber någon vuxen där hemma och rita ihop en liten karta så kan ni leka skattjakt hemma. Precis. Och vet ni inte vad patiens är för någonting, då kan ni fråga någon vuxen. Men något annat som vi gillar också väldigt mycket, det är att blåsa såpbubblor. Och det är ju kul, Målan, för vi brukar ju göra så här. Att vi blåser såpbubblor och sen så kollar vi vem som kan ta flest såpbubblor. Ja, vi har en sång om detta. Så ni ska få höra nu. Ja. Om ni inte har något att göra, om ni inte har någon att leka med, om ni inte får något störa, vet vi hur ni ska få tiden att gå. Så bubblor!